Hallå presidenterna och välkomna ska ni vara till avsnitt. Ja, 162 har jag nu pluggat på. Yes! Och nu har vi med oss en intervju igen här på Prestera Mera. Och ja, det här är vi nog sämst på. Om vi är dåliga på skidor så är vi nog absolut sämst så fort någon försöker i alla fall sätta någon form av hinder i vägen till vår destination. Ja, skulle säga jämnt skägg där med typ simning. Ja, i och för sig sant. Ja, men det är ett hinder. Simning är ett hinder. Ja, exakt. Det är ju typ en hel pool av hinder. Ja, det är liksom att simma i sirap. Liksom. Väldigt konstigt medie där egentligen. Ska någon sätta en vägg i vägen så? Nej, den löser vi inte. Nej. Mannen som vi har på tråden är en väldigt duktig idrottare som håller på med någonting som kallas för OCR. Obstacle Course Racing, om jag inte är helt ute och snurrar. Så vi låter han presentera sig själv. Vem tusan har vi på tråden? Ni har Christer Sellman på tråden. Välkommen, mannen. Tack så mycket, tack så mycket. Kul att vara med. Mm. Ja, du är OCR-specialist, eller vad har du för titel? Vad benämner du dig själv som när man pratar det här? Ja, jag tror inte jag brukar kalla mig för OCR-specialist, men jag gillar att springa och ta mig över hinder och även vanlig löpning håller på med en hel del. Ja, coolt. Då är min fråga här, man. Alltså, det här är ju en idrott som växer väldigt snabbt. Mm. Och de senaste åren har det blivit en mindre explosion. Liksom. Det märker jag när det kommer till antalet mejl jag får. De här klassiska idrotterna som löpning, cykel, skidor. Men de finns ju hela tiden. Men nu pratas väldigt mycket om bland annat toughest och OCR i olika liksom längder. Varför är det så populärt, mannen? Vad är OCR? OCR är, man kan säga att det är väldigt vitt begrepp egentligen. Men det handlar om att ta sig igenom en bana och de kan vara väldigt olika i längd och svårighetsgrad. Det som jag kör mest är just toughest som du nämnde. De är 8 km plus minus en kilometer kanske och brukar bestå av 40 hinder ungefär. Sen finns det många andra aktörer, det finns betydligt kortare banor som är mer av sprintkaraktär. Sen finns det hela vägen upp till 24 timmars lopp. Ett stort lopp som brukar gå i Las Vegas. Åh fy fan, 24 timmar! Med hinder. Med hinder. Det är på en 8 km bana så ska man ta sig så långt som möjligt på 24 timmar. Åh herre, vad roligt! Ja, alltså det är ju en annan sån här idiotvariant av den vanliga 24 timmars löpningen när man springer liksom på en kilometerbana och byter håll var sjätte timma liksom och håller på så i ett dygn. Och ja. Fast här då så är banan lite längre och man adderar hinder hela vägen. Ja. Ingenting jag är speciellt sugen på, men det är folk som tycker om det. Det kommer att bli gammal, mannen. Ja, kanske. Ja, förlåt. Fortsätt, mannen. Fortsätt. Och OCR kan som sagt, det kan vara väldigt olika längder, allt från kort till långt, och det finns lite olika varianter beroende på vilken arrangör det är. Vissa har ett system där om man missar ett hinder så får man göra ett straff. Toughest då, som är störst här i Norden, de har att man får springa en straffrunda. Ett annat stort, eller kanske den största arrangören som heter Spartan Race, de har sina burpees. Då får man bara ett försök på ett hinder och missar man då så får man 30 burpees. Sen är det vissa aktörer, bland annat VM som jag precis kom hem från, de har ett bandsystem. Alltså man har ett armband på sig och man får hur många försök som helst på ett hinder. Klarar man inte det så klipper de armbandet. Man får fortsätta springa men man får ingen officiell sluttid. Man får inte hamna på pallen. Liksom. All right. Taskigt. Så inte helt, måste jag säga, så standardiserat, men ändå i grund och botten så är det samma koncept. Liksom. Du ska ta dig igenom en bana som är olika längd men det är hinder i vägen. Vilka är de klassiska hindren för folk som, man har ju ofta sett dem i lite olika parker eller det här och där. Och man har ju, vilka hinder är, men de här finns alltid med och vilka är mest utmanande liksom. Många kanske har typ koppling till den här militär. Om man gjort lumpen någon gång som den här militärbanan med en lejongrop på en vägg och liksom krypa under det på. Men hur ser de ut? Jo, men precis. Man har ju tagit en del inspiration från den här klassiska militära 500-metersbanan som man kör i militär femkamp. Och flera av de hindren finns med. Det kan ju vara att man ska krypa till exempel. Det finns en balansgång.
det här irländska bordet som är ett form av bord som är, ja, jag vet inte hur högt det kan vara, en liten bit över 2 meter som man ska ta sig över. Armgång, en sån här monkey bar, finns ju inte på den banan, men det finns nog på alla OCR som jag har varit på i alla fall. Repklättring, alltså klättra upp för ett rep. Oftast ska man klättra upp, ringa en klocka och sen ta sig ner igen. Sen har det blivit sista åren har det hänt väldigt mycket, och jag kan väl nästan själv tycka att det ibland blir att man anstränger sig lite för mycket till att bara göra så häftiga hinder som möjligt. Det kan vara kul såklart, men i vissa fall så blir det nästan lite för krystat kan jag tycka. Att det har nästan blivit för mycket av Ninja Warrior, känner ni kanske till det tv-programmet som har gått. Just det, jajamän. Så vissa lopp har väldigt, väldigt tekniska lopp där man, eller tekniska hinder där man egentligen behöver vara riktigt duktig klättrare för att kunna ta sig igenom. Så det är väldigt brett och stor variation mellan de olika arrangörerna. Jag fick mig lite att tänka på, är det, vad heter de andra, de här Tough Viking som har det här, typ is och eltrådar och alltså lite mer så här publikvänliga, spektakulära liksom marknadsföringshinder, känns det mer, mer som, för att nå den breda massan liksom. De kör ju fortfarande med elhindarna, och det är till det som jag själv hatar. Jag har testat på det någon gång. Och... Alltså, men får man en stöt alltså? Ja, det hänger ner en massa sladdar eller elkablar, och så är det någon form av ström i dem, och så står de och sprutar vatten så att det ska leda extra bra. Vad snällt. Och, ja, men det är många arrangörer som har gått bort från det nu faktiskt. Jag sprang ett lopp i Danmark för 3-4 år sedan, och då fick jag en stöt rakt i planeten. Svimmade, trillade framåt och rev upp hela ansiktet precis innan mållinjen var också. Så det var en kul målgång. Så det är ju ganska så bra som pärla man får, man då, ifall du fick en sån så du nästan så du singlar ner en stund där. Ja, alltså, jag vet, Tough Viking har bara sprungit en gång faktiskt. Men det var ganska, då fick man någon på armen, någon på kroppen. Det var ganska lugnt. Men jag vet inte. Alltså, man skulle ju säkert kunna få en i ögat också. Jag tänker att det kan inte vara så jävla liksom. Men som tur var blir det mindre och mindre vanligt faktiskt. Ja, jag har för mig, de är typ så här. De är marknadsförs som att det är typ 40 000 volt. Ja. Vad de inte skriver ut är ju att själva ampären är så extremt låg. Ampären är väl ganska viktig om jag minns från fysiken. Exakt, så att volten i sig, det är ju mer marknadsföringsgrej i det här fallet. Det låter ju sjukt mycket att få 40 000 volt i sig. Men om själva ampären är låg så spelar det liksom ingen större roll. Nej, det smäller till, men det är inte skadligt liksom, kroppsligt. Men däremot skulle du få en rejäl pärla att tappa balansen och liksom falla. Liksom, så kan du skada dig på något annat istället förutom själva strömmen. Eller om du har en pacemaker, någonting som ballar ur. Det hoppas jag inte du kör taffest. Riktigt som stålfarmor eller farfar. Oj, för sig. Men du, finns det nu när man då kör VM och liknande, alltså finns det inte någon form av kontroll? Alltså, tar vi nya idrotter som till exempel triathlon, det är också en ganska ny idrott. Ironman är ju bara ett segment på detta när det kommer till det hela. Där är det ganska standardiserat för när du måste ha på cykeln, hur liksom cykeln och alltså hur disciplinen ska genomföras. Det här låter det som att liksom VM kan variera från år till år vilka hinder som innefattar och vem som är starkast. Eller? Jo, men det stämmer faktiskt. Man kan väl säga att VM är än så länge också en liksom privat aktör. Så det är ju ett vinstdrivande företag. Sen har de ändå, tycker jag, gjort det på ett ganska bra sätt. De pratar med de olika största arrangörerna runt om i världen. Och där har även, som Taffes till exempel, eller de här andra aktörerna vi har nämnt, har fått möjlighet att bidra med sitt eget hinder. Och VMs mål har alltid varit att det ska vara utmanande, men det ska inte vara för svårt, utan de vill ändå ha att, jag kommer inte riktigt ihåg vad det är de brukar säga, men jag tror de vill att om det är 70% av alla som springer ska ta sig i mål då med det här armbandet intakt kan man säga. Så de vill inte göra det för svårt, för då blir det bara tråkigt. På samma sätt som i triathlon så i VM så finns det att man kan tävla i, antingen i sin age group eller i en pro då, precis som i triathlon. Okej. Så de vill att även age group
säg 50 plus, där vill de att det ska, att de flesta eller många ska ta sin mål. Nu har det inte riktigt blivit så. Nu var det riktigt kallt i England på morgonen och hala hinder och så här, så det var väldigt få som gick i mål där och i de äldre åldersklassen. Men det gillar jag ändå liksom, att de faktiskt har standardiserat och kommit lite överens. Annars blir det lite grann, jag vet inte, jag tycker om att det, tycker det blir lite för mycket jippa av det annars. Det ska man kunna liksom standardisera år efter år liksom, på något sätt. Och någorlunda följa resultat år efter år. Ja. Det känns lite också som maraton är maraton liksom. Nej, inte som maraton, som CrossFit-varianten. Jag vet inte om så kom först CrossFit eller OCR, eller om det är de har mergat ur varandra, men även CrossFit är ju inte mycket, deras VM är väl också, eller om de ens, jo, det är väl också en privat aktör, det är typ Rogue eller något sånt där som liksom anordnar det. Och även i mina VM i triathlon, visst det finns ett riktigt VM, men det enda stora man pratar om, det är också en privat aktör. Det är Ironman som arrangerar i Kona. Så det behöver ju inte vara dåligt att det är privata arrangörer. Nej, det finns även långdistans-VM för all del, men det stora VM:et är ju som sagt Kona. Ja, alltså. Men precis som jag sa där, det finns ju ett officiellt VM. Mm. Men det alla pratar om, det är ju det i Kona. Precis. Men det känns som att det behöver inte vara dåligt, inte alls. Bara det är någorlunda kontrollerat. Det är faktiskt på gång nu. Det har runt om i världen, bland annat i Sverige och Danmark var ganska tidiga där, så har det startats upp Swedish och Danish Obstacle Course Racing Associations, och det snackas i alla fall om att nästa år så ska det arrangeras ett officiellt VM då, som inte ska vara vinstdrivande utan som ska vara ett samarbete mellan de olika organisationerna från runt om i världen. Lyder ni under friidrottsförbundet nu? Alltså sporten i sig? Eller vad går det? Nej, den går inte under någonting. Nej, jag tror att de här föreningarna som har startat upp går väl under någonting. Men jag vet faktiskt inte vad det är. Jag är inte så insatt i det där. Nej, det spelar ingen roll. Du springer VM ändå och presterar, så det är bra. Hur gick det för dig på VM? Det gick väl så där, om jag ska vara ärlig. Jag körde i den här individuella pro starten, och där blev jag 18:e. Var väl ändå okej, men jag kände mig inte helt hundra. Jag var ganska svag i löpningen och gjorde något misstag och sådär. Och det är några som jag brukar fightas med, slår ibland, men får stryka av ibland, som blev topp 10 i alla fall, femma, sexa och sådär. Så jag är lite missnöjd. Sen på stafetten som var nu i söndags, där man är tre stycken som tar tre olika sträckor. En kör speed, som mest är löpning med några enkla hinder, en kör styrka och en kör en mer teknisk bana, och sen avslutar man tillsammans. Man ska bland annat ta sig över en vägg som man inte kan ta sig upp för själv, så man får lyfta upp varandra. Där blev vi tre i proklassen, så det var jävligt kul faktiskt. Grattis. Tack så mycket. Tack. Men ska vi backa lite till själva din, hur, alltså din bakgrund och sådär, alltså hur du kom in på det här och hur startade ditt intresse för dels OCR:en, men också vad du gjorde liksom innan och sådär? Jag har alltid idrottat väldigt mycket och väldigt mycket olika saker. Jag började väl med simning och judo när jag var liten. Och sen, jag körde på med det ganska många år. Sen började jag träna lite fridykning ett tag faktiskt, samtidigt som de andra. Så det var väldigt mycket sporter där. Jag lade ner simningen och judon, började med volleyboll, körde på med det ett tag. Sen tröttnade jag lite grann på det. Och konstigt nog, boendes i Skåne, så började jag med puckelpist av alla sporter. Det var egentligen mest för att få åka mycket skidor, och det var lite träningsläger i Alpen och så det var jäkligt kul. Sen efter gymnasiet så flyttade jag till Alperna, bodde där några år, åkte mycket skidor, klättra och även en hel del surfing, vågsurfing på sommarna. Så ganska mycket extremsport, eller vad man ska kalla det för. Jag har väl alltid sprungit lite grann så där, men det var mest den typen av sporter fram till 2012-2013, så fick jag för mig att jag skulle springa Göteborgsvarvet. Så jag började träna inför det. Veckan innan Göteborgsvarvet så var det första Toughest-loppet då här i Malmö, eller i Sverige. Och det var några kompisar, då hade jag ändå löptränat lite grann på med klättring och sådär. Så det var några som tyckte jag skulle ställa upp och se vad som hände. Och så var det mycket snacket om vem av alla crossfittare som var ganska hyfsat nytt och vem av dem som skulle vinna, men jag lyckades vinna det loppet och
Helgen efter var det Göteborgsvarvet 2013. Jävligt varmt om man får säga så. Kom någonstans till mitten av avenyn, så minns jag inte mer. Vaknade upp i ett sjuktält. Och då var det ganska enkelt vinna Taffes, ganska mycket uppmärksamhet för det. Då är det klart att jag blir sugen på att fortsätta med det. Så på den vägen är det. Det var ju bra val där liksom. Ena vinner jag och det andra kommer jag inte ens runt. Jag satsar på det där som jag vann faktiskt. Ja, det man måste fortsätta man är duktig på liksom. Ja, ja men det så är det faktiskt. Jag skojar, men vad hade du för fart på Göteborgsvarvet? Jag hade som mål att gå in under 1:18 och jag var ganska ny i löpningen och fram till jag var ju liksom inte alls, det var ju maj och det hade ju varit kallt fram till loppet mer eller mindre och väldigt oerfaren. Så jag tänkte inte på det. Det kan väl inte vara någon skillnad om det är 32 grader eller om det är 17 liksom. Nej, så precis. Jag bara körde på och jag höll väl farten i 10, sen började jag bli rätt trött. Och sen, jag kommer inte riktigt ihåg vad som hände. Men jag har sett någon bild på någon funktionär som står och pekar på mig. Och sen tog de mig av banan, jag såg ganska groggy ut tror jag. Det kanske gissningsvis så kanske inte hade full koll på vätskeintag, energi, salter, alltså energi, eller ja. hur inplogga var det på den biten också, vilket blir alltså det är ju en väldigt viktig del just när det är typ 30 plus som man ska prestera. Inte det minsta kan jag säga. Så det är bara ja, men det är bra. Kan man kasta, men det är du och alla så här 45 plus män liksom som gör så här. Alla kvinnor kommer runt och de lyckas alltid prestera nära vad de hoppas på liksom. Ja, vi överskattar ju vår förmåga varje gång. Ja, det var någon sån statistik som kom ut som var, den var inte så jättesnäll för mannens del. Nej, det kan jag verkligen tänka mig. Ja, så idrottsbakgrunden är bred, så kan man säga. Bred, ja. Mycket och jag skulle inte vilja säga impulsiv, men du verkar ju vara ganska så snabb på att testa nya saker. Jo men det har jag alltid haft en tendens. Jag gillar att prova grejer och när jag väl testar någonting så har jag alltid haft en tendens att nöda in mig rejält på det jag provar. Så det brukar bli. Ja men i bakgrunden där, så jag hörde ju volleyboll kräver mycket spänst och hopp och skutt och puckerpist är också en hel del skutt och duns liksom. Och sen så var det ju bouldering, klättringen är ju mycket överkroppsstyrka och teknik och alltså jag kan ändå pussla ihop de här typ idrotterna och se att ja, men det bör bli en bra OCR-are av allt det här. Ja men precis, faktiskt, faktiskt. Hur många fingrar har du liksom i behåll? Alla är kvar faktiskt. Judo och volleyboll liksom. Två stycken livsfarliga fingergrenar liksom. Ja. Inga konstigheter? Nej, det har funkat bra. Jag har en liten infektion i fingret nu efter loppet i helgen, men det har inte med varken judo eller volleyboll. I rest my case. Men ja, övrigt på dagarna så var ju jobb och sånt där. Du är ju inte fulltidsproffs. Antar att den ekonomin inte finns riktigt i OCR eller möjligheten. Det gör det faktiskt, men det finns det. Men där, ja, det gör det. Men riktigt så vass är jag inte. Så vad gör du då vanligtvis på dagarna? Jag är naprapat och har tillsammans med en kollega så har vi två kliniker här i Malmö och sex anställda. Så det har varit tidigare år har varit väldigt, väldigt mycket jobb. Nu sista åren så jag jobbar fortfarande ganska mycket, men det har gett ganska stor möjlighet till att kunna träna och göra det jag vill. Så det är en bra förutsättning faktiskt. Coolt. Bra jobbat för sig då. Tack så mycket. När det kommer till naprapatyrket och OCR. Man går ju till naprapaten om man har problem. Går du till en kollega när du har problem? Eller försöker du att naprapatera dig själv? Det är nog en kombination. Jag tar behandling av mina kollegor ibland. Men vissa grejer kan man ju. Ja. Skulle du säga att det är en styrka? Liksom? Jo, men det tycker jag ändå. Det är väldigt mycket löpning i träningen och alla som springer mycket vet att nästan alla löpare är skadade. Eller vad brukar man säga? 80% av alla löpare är skadade en gång om året. Ja, absolut. Så där är ju såklart en fördel att kunna veta vad man ska göra helt enkelt.
Absolut. Koll på anatomin och hur saker och ting hänger ihop. Mm, men då kommer vi in lite på det, Vanen. Du tränar så här mycket löpning. Hur tränar man för OCR? Ja, den där frågan har vi fått ganska många gånger. Och det känns nästan lite som att många vill tro att det är någon, liksom, någon speciell träningsform. Och kanske många tror att man kör ganska mycket crossfit och den typen av träning. Men ser man på vi eller de som är bäst, så har väl egentligen alla löpning som den huvudsakliga träningsformen. Så jag brukar säga att jag tränar i en löpklubb här i Malmö med ett gäng kompisar. Så jag tränar ungefär som de gör. Klassiskt löpupplägg, mycket distans och 2, kanske 3 hårdare pass varje vecka. Det som kanske skiljer mig lite grann från dem är att jag då och då får man väl säga, inte riktigt varje vecka, men ett av kvalitetspassen kan jag lägga som att jag lägger lite mer OCR-specifikt. Och det finns ju många varianter där. Det är det som är lite kul med sporten också, att man kan variera det i all oändlighet. Men en vanlig grej kan vara att springa till exempel. Ha en 8 km slinga och var 500 meter så stannar man och kanske gör lite burpees eller gör lite utfallshopp eller lite armhävningar, eller om det finns någonting man kan hänga och göra lite pull-ups i, så gör man det. Just den här att man springer, gör någonting, det är jäkligt viktigt i OCR. Hur många hinder är du överlag på en 8-kilometersbana? Hur många sådana här? Vad sa du, 40 hinder? 40 på just toughest som jag kör mest. Där är det 40 hinder. Så jäkligt många prylar att ta sig runt och över. Och om du skulle säga liksom, fördelningsmässigt, är det styrka, teknik, kondition, vad är det som egentligen är, antar att det är kondition i och med att de flesta kör just konditionsträning som bas? Alltså där kan man väl säga, de som är i toppen, där är alla så, numera i alla fall, så pass bra på hindren att vi alla klarar väl alla hinder mer eller mindre. Så då är ju löpningen väldigt avgörande. Sen är man riktigt duktig på hinder så kan man tjäna in ganska mycket tid där. Men om man är relativt ny, säg om man har sprungit lite innan och är sugen på OCR träningsmässigt, då så får man troligen ut mycket mer av att bli bra på hinder. Och där, om det gäller styrka och teknik och så varierar det lite mellan de olika loppen också. Toughest har kanske inga så här riktigt tunga bärhinder, medan Spartan, som jag nämnde innan, som är en miljardindustri som har flera hundra lopp över hela världen, de har inte jättemycket hinder. Deras liksom, mer så här tekniska hinder är inte speciellt svåra, men de har däremot riktigt tunga bärhinder. Det kan vara att du ska bära 2 sandsäckar som väger 30 kilo styck. Och där är det ju, väger man 50 kilo och ska bära 60 kilo, så är inte det kanske den bästa kombinationen. Nej, verkligen inte. Men hur, bara för att få en relation till löpkapacitet och sånt, vad bör man göra milen på? Vad gör du själv milen på? Om du nu ens springer bara 10 km rätt fram. Det händer inte jätteofta. Jag sprang var i Spanien för ganska exakt ett år sedan. Då sprang jag en mil där på 33.11. Ja. Och planen är väl att jag vill springa 1 mil på målet i alla fall. Och i år siktar jag ner mot 32.30, någonting sådär, tror jag har kapacitet för. Så du läste loppet? Är det en klassiker? Ja, jag tror det blir nyttårslöpet i Köpenhamn. Platt och snabb bana. Ja, men det är viktigt, viktigt. Vill man springa snabbt så måste det vara pannkaksplats och få svänga. Exakt. Ja, men det säger ju ändå liksom att du får faktiskt ha lite löpkapacitet om du ska upp på en bra nivå inom OCR också. Plus vara duktig på att ta de här hindren. Precis. Han som är bäst i världen, som har vunnit faktiskt de 5 VM som har varit nu, det har varit de sista 5 åren, det är en britt som bor i Norge, och han är även så här, Sky Race Ultra World Champion. Inte Engdahl? Nej, för fan. Han heter Jonathan Albon. Han brukar tävla mot André, som ni har lite samma med, bete med, vet jag. Och han
Ja, han är ju ett riktigt monster liksom. Han sprungit en väldigt kuperad mara på 2,26 till exempel. Så han är svår att hänga med, kan man väl säga. Och herrejäklar. Ja. Konsensus här, liksom vad jag nu har kommit fram till, att om jag inte blir bra på löpning så kan jag inte gå över till OCR och tänka att jag kan i alla fall prestera där. Ja, den här newbie-grejen har han gått förbi liksom nu, så nu har de här duktiga kommit ikapp, så du skulle testa Ja. det 2013. Ja, precis, när det var helt Ja. nytt. Exakt. För några år sedan så var det betydligt enklare hinder, och då fanns det vissa lopp där någon så här riktigt duktig löpare som kanske inte var så bra på hinder kunde ändå prestera genom att kanske missa på något hinder, ändå kunde springa en straffrunda eller göra burpees eller vad det nu var för någonting, och ändå kunna vara med uppe i toppen. Men numera är löpnivån så pass hög och hindren är för svåra, så nu måste man kunna båda delar för att kunna vara med. Vi har ju också din kompanjon, konkurrent kan man säga, Linus Hultegård. Jajamensan. Han är ju lite snabbare än dig på löpningen, men vem skulle du säga, vem tar det när ni står på startlinjen en vanlig taffelsdag? Vi har ju mötts väldigt många gånger och jag har väl ingen statistik, men jag kan tänka mig att vi ligger ganska 50-50. Ja. Han är faktiskt en av de få, så här, om man nu får säga riktiga löparen. Han är ju väldigt duktig löpare Absolut. som har varit med i Toughest och ändå kunnat prestera. Vi har snackat rätt mycket om det här, och jag själv tror att det har att göra med att han är ingen sån här sugrörslöpare liksom, utan han har hållit på med snowboard innan, klättrat lite så han har ändå varit duktig på hindren. Sen kanske jag har kunnat tjäna lite tid på de lite mer tekniska hindren och så här. Men det är inte mycket skillnad. Han har gjort 3,31 på milen. Du kanske är 32,30, så att räcker med något tekniskt hinder som kräver lite mer styrka, så får han lite problem. Så det är inte han gör 30 och du gör 40 på milen, så det är små marginaler uppe. Så är det. Så är det faktiskt. Och ja. sen när det gäller löpningen med, jag skulle vilja säga, nu är ju Linus ett VO2 Max monster, och det passar väldigt bra för just OCR. Man har sett en tendens att om det är någon så här riktigt tunn löpare som kanske är väldigt snabb på bana men är inte lika bra i skogen, de brukar inte prestera lika bra. Det är nästan bättre att vara en duktig orienterare som springer milen på 32 om det är platt, men är duktig i skogen så skulle jag vilja säga att han kan prestera bättre på löpdelarna i ett hinderbanelopp än vad en som gör milen på 29 gör, liksom, som springer bana. Precis. Men av er två då, alltså vad skulle Okay. du klassa som din, vart tar han dig eller vem som, och vad har du för svagheter? Om man får fråga det. Mina svagheter är väl att Kom jag är väl så. inte, ja precis, ja, det kan faktiskt vara en nackdel. Nej, men jag är ganska lång, osmidig. När det är kryphinder och sådana här grejer, där är jag långsam faktiskt, måste jag säga. Och jag kanske inte är, det är väl många andra kanske är lite bättre på det här också, att tåla. Jag kan känna att jag tappar rätt mycket fart. Det är mycket så att hoppa ner från saker och när man kryper och så. Jag har en tendens att kunna bli ganska stum i benen av den typen av grejer, medan när det är lite längre löpsträckor så brukar jag kunna köra på bra. Men det är någonting jag jobbar på. Jag ska försöka köra lite mer styrka och så i vinter för att få lite mer stryktåliga ben. Nyfiken fråga då, hur lång och tung är du? 1,90, 80 kilo. Alltså, du är så lång! Ja, då är du. Det ser du inte ut på Instagram, du ser mycket kortare ut där. Är det så? Ja, du ser mer normal längd ut. Alltså, jag hade gissat på 1,80, 1,82 kanske där i kroken. Ah, okej. Okay. Ah, nej, 82 nej. fan det. Ja, du Jag ser. är ganska lång. Ja, det får jag säga. Ja, då gillar vi inte att krypa neråt under saker. Det är under vilket Vad helst. ligger... Framförallt, ja. Nej, förlåt, fortsätt. Nej, jag tänkte säga, framförallt rör, när man ska ta sig igenom rör, där är jag riktigt dålig. Ja, Ja, kör på. de är inte anpassade efter liksom så här kroppslängd liksom, men du får det här röret för du är så här lång. Precis. Du kanske har mer flyt i de här hoppa upp. Ja, men som exempel, jag avskyr det här irländska bordet. Alltså det är bara Ja. två stolpar och så är det en planka, typ en 2 tum 10 planka eller någonting där uppe på toppen. Den är ju
Det är ju jättejobbigt. Ja, det är helt omöjligt att få se över den. Alltså. Mm. Precis. Man, jag skulle nog ändå vilja säga att man har nog nästan fler fördelar av att vara lång än jämfört med de som är korta. För det är många av hinderna. Taffest har ju en ramp på slutet där det är såklart en fördel att vara lång till exempel. Precis. Så, ja. Men det passar för alla kroppstyper får man väl ändå säga. Vad ligger i pipen, mannen? Du har kört VM precis nu. Vad händer i framtiden? Mm. Nu är nästa lopp så här när det är lite mer. Nu är det inga fler OCR förrän i april maj tror jag för min del. Och så här off-season brukar jag såklart träna mycket, gå upp lite i mängd och brukar även försöka köra en del vanliga, jag pratade om de 10 km lopp innan, men framförallt kanske trail-lopp. Så nästa lopp är Kullamannen. Nej, vad roligt. Jajamensan. Det är support, eller det sponsrar vi också, eller Romano gör ju det, så det, vi ska, själv, det. Vi ska själva inte vara på plats tyvärr, men du får klara dig själv. Nej, jag får göra det. Och vilken tar du där? Jag kör den här dödens zon 22 km. Du är inte sugen på 16 100? Inte det minsta. Alltså oavsett så är ju alla de här delarna är liksom tuffa liksom, så det blir nästan tuffare ju kortare det blir tycker jag. Ja, de för att det är så ont på något sätt. Det är svårt att balansera när det går undan i en, två timmar. Tänker du har regnat liksom och någon sån här backe typ fylld med löv och liksom så här som bara är lera liksom om man ska försöka ta sig upp för. Det måste ju vara så 14 benen timmar måste ju in. Vara slut. Nej, det är faktiskt ett av mina favoritlopp. Jag tränar väldigt mycket på Kullaberg. Jag är uppvuxen i det området där, så jag brukar vara på helgen och springa. Det krävs en OCR-are för att säga att det är ett av mina favoritlopp. Det tror jag är klart. Men hur, om man blir sugen på att testa lite OCR och sånt, vilken tävling skulle du rekommendera? Eller var skulle man börja? Vilken ska man prova att göra liksom? Ja, alltså nu, men jag tycker egentligen att man kan prova vilket som helst av Toughest och Tough Viking är de som är störst i Norden. Sen finns det Action Run som har ett lite annat koncept. De gör alla sina lopp in i stadskärnor får man väl säga. Så då springer man mest på asfalt. Göteborg finns det ett gäng lopp som är lite, de är faktiskt lite mindre tekniska. Det är inte så tunga så här, man hänger inte i några liksom jättetunga hänghinder, utan där är det mer översaker, undersaker, krypa. Nu glömmer jag bort vad det heter bara, men det är något OCR Golden Trophy, är, jag tror det är någon form av serie med lopp. De är ganska stora i Göteborg, lite kortare men väldigt intensiva, jag tror det är något som 5 km och 100 hinder eller någonting här för mig. Och det är ett sånt lopp som alla kan ta sig igenom, samma gäller Toughest. Toughest har ett koncept med vissa hinder, så kan man välja antingen en lite enklare, ett enklare hinder där man då får göra ett extra hinder efter, eller så får man göra ett svårt hinder där man då kan tjäna lite tid och då får man springa vidare direkt. Så det är egentligen alla arrangörerna anpassade så att egentligen vem som helst ska kunna köra, annars hade de aldrig kunnat gå runt. Nej, givetvis det är en industri också, de vill ju kunna liksom attrahera människor. Ja, gifter. Det är faktiskt en av våra, vi samarbetar med ett lopp som heter Nordensjösloppet, om du känner till det. Jajamensan. Det är ju ett jättehäftigt skidlopp tycker jag. Alltså det är ju fantastiskt häftigt. 22 mil längdåkning uppe i Jokkmokk. Ja, men att få ihop, vad ska man säga, så här, nu var startade förra året 350 tror jag, 400 stycken, där i krokarna i alla fall. Men att kunna få ekonomier tror jag, som de behöver nästan ha 2000-2500 startande, men finns det så många idioter? Att liksom, man får ändå liksom där dammsuga världen på något sätt, för det är ju ändå, det är långt alltså. Ja, det är mycket internationella tävlande där. Mina sådana här lopp har ju också liksom 500 funktionärer på 250 startande eller 300 startande. Ja. Och organisation och... Nej, det... Men det ska ju till liksom. Det går inte, du kan inte göra det på ett infall liksom. Så det... Sen har ju de en stor sponsor. Jo. Kan man väl säga. Och det går inte att göra kortare heller för att försvinna i grejen liksom. Du kan ta Nordensjösloppet, en tiondels Nordensjöslopp liksom. Det blir ju en sprint. Ja. 2,2 mil. Ja. Nej, Christer, coolt, det här har varit grymt att ha med dig. Finns det någonting som du tycker att sen, det här måste vi nämna? Har vi missat någonting, tycker du? Ja, jag kan väl uppmana alla och som är sugna på att testa något annat. Om de bara kör vanlig löpning så
Jag tror inte jag stött på någon som har provat ett hinderbanelopp som inte tyckte det var kul faktiskt. Det är en jävligt rolig grej. Och många, vi är ju ändå relativt få som kör liksom på en och verkligen vill tävla. Sen är det ju väldigt många som springer liksom, springer med jobbet eller med till en kompis här och så här. Det brukar vara jäkligt kul faktiskt. Mm. Var hittar man träningsbanor och sånt? Jag vet de här militärförsvar eller försvarens liksom såna här hinderbanor. Mm. De kan man ju hyra och träna på som så här lite svensexaktigt eller bara liksom köra en after work med jobbet eller någonting. Man kan ju det kan man ju testa, men finns det något mer publikt att träna på? Så det har börjat poppa upp fler och fler. I Göteborg så har ni lite olika ställen. Jag vet öppet ett ställe i någonstans Allingsås trakten vet jag, inomhusbana som är lite så här Ninja Warrior och ser anpassat. Sen ska det finnas lite utomhusbanor också. Spritt på lite olika ställen. Så det kommer mer och mer. I Malmö har vi ett ställe som heter Taffes Lab som är Taffes egen inomhusbana där man kan prova på in där. I Stockholm finns det Extremfabriken som ett liknande koncept. Så det kommer mer och mer. Så det är jättekul faktiskt. Anna springer i skogen, hittar en gren, gör några pull-ups, springer vidare. Exakt. Man kan egentligen, det är det som är kul, men man kan träna. Det finns alltid någonting man kan träna på. Lite som i triathlon då. Kan man springa så cyklar man eller simmar eller sådär. Så är det ju verkligen just det. Ja, sporten där du faktiskt har chansen att vara dålig på tre sporter samtidigt. Exakt. Varför, det finns ett sånt bra citat. Varför suga på en gren när du kan suga på alla tre? Det är fint. Du mannen, då gör vi så. Då rundar vi av detta och tackar så mycket. Du kan stanna kvar. Tack för att jag fick vara med. Väldigt kul. Ja, grymt mannen. Ta hand om dig. Ha det fint. Detsamma. Ha det gott. Hej med dig. Tja. Hej då.